kritik. Hur kommer det sig? Jo, det var ju flera saker som inte skett sig. Det är bra. Ja, man skulle tro det. Men jag fortsatte att skriva mer förord. Det är saken att det var så många förord som egentligen är det kontroversiella. Långt ifrån allt skrivet material som jag har med mig. Vad är det bästa med att kunna så mycket som du kan om gynekologi? Benen sitter på kroppen. Någon annan person. Benen sitter på kroppen, någon annan person. Tack så jättemycket.